passerat en stor någon skjut. När någon ropar i dig av hans båda, du ser ett vilsen ut. I dörren stod en man med en övertygande min. Jag tänkte, vad har jag att förlora? Jag ger mig och går in. Han sa, stjärnorna de säger vad du är för en individ. Hoppa om du vågar, riskera ditt liv. Och du vet inte hälften av det jag läser här. Men kom ihåg innan du hoppar. Fråga stjärnorna. Yeah.
Jeg satser kun halv og gardier.